Och jag hade 118 kilometer dit. Nej, det var till lite förbi. Och jag lite förbi? Ja, det var i Uppdal. Jag husker inte hur långt för det var. Nej, men det var ju skilt av. Ja, det var skilt av. Efter att den är avkörd med det är till riktigt tre. Ja. Så må jag börja följa med. Ja. Det var inte så länge efterpå. Nej, det var inte det. Hey, Lego.